ute då? 97 grader ute. Det hjälper inte att fönstret öppet. No ice. Han ska aldrig ha is. Aldrig is. Sitter vi och överblickar kvalet. Fin anläggning här. Riktigt bra här. Grymt. Men vad säger du om matcherna, Filip, i Pune? Din första runda och din andra runda där mot Simon Carr. Ja, men första rundan så var väl jag lite storfavorit, kan man säga. Jag mötte ett wildcard som han var faktiskt lite bättre än vad jag trodde. Han slog på bollen rätt bra. Jag fick inte en helt enkel match. Jag vann 6-2, 7-5 tror jag. Vände 0-3 underläge i andra set. Nästa match där mot Carr så hade jag ganska höga förväntningar. Jag mött honom tidigare för 2 år sedan. Förlorade då 7-6 i avgörande. Och var ju väldigt sugen på revansch. Jämt andra set, hade 3 setbollar. Men gick inte riktigt. Du fick lite fler matcher där, Jonathan. Ja. Det var ingen höjdare de första 2 i alla fall, eller hur? Det kan jag väl inte påstå. Framförallt kanske mentalt var jag väl lite väl negativ mot mig själv, och det är någonting vi får jobba på, eller inte vi, jag får jobba på, ja, mycket mer. Vi är tillsammans också här, ja, på den här resan. Vi har försökt. Man har inte råd med det, alltså. Man har inte det. Nej. Man är ju inte så att man spelar som Federer eller Kyrgios att man har råd och... Nej, man får inte ha den där längre dippan under matcherna. Nej, exakt. Det är det. Det gäller att vara på det hela tiden. Det är då motståndaren tycker att det är jobbigt att möta en. När man hela tiden är fokuserad och spelar varje boll. Jag tycker ändå, jag är liksom som även du var inne på det när du sa, när vi pratade efter min sista match, att jag försöker ändå hitta lite vägar. Och du, samma med dig där mot Carr, du var ju nära det andra sättet. Sen när jag mötte honom var det väl lite bättre från min sida, men kände väl att ja, det var tufft, det var varmt. Varje dag är varmt. Halsen under näsan. Ja, men det som vi tar med oss lite för är väl att framförallt, som vi var inne på, att man måste hitta lösningarna fast att man kan inte spela på topp. Ja, det är ju ingen av oss har nog känt att vi har spelat väldigt så bra den här veckan. Ja. Framförallt här nu i Pune, det var någonting i spelet som inte riktigt stämde, och då gäller det att kämpa hitta varje boll. Men hitta lösningar och försöka ändra på sitt spel eller försöka anpassa sig själv efter hur motståndaren spelar. För att kunna hitta en chans att vända och vinna matcherna. Och så har det varit lite, eller jag förlorade första set rätt stort och sen tog jag ledningen i andra och gav mig själv chansen att vinna andra setet. Och du vände ju en 5-2 i avgörande till vinst 7-5. Ja, så vi får ta med det till Delhi här sista veckan. Ja? Vad har du beställt? Fajitas. Ja, men det är maten för semifinalen nu. Det var först någon gång. Här står man redo för att träna. Du har inte satt på skorna än. Kör löpning. Semi var väl kanske lite, inte otur egentligen, men många breakbollar, många gamebollar som jag inte tog vara på första setet. Och så var det jämnare i andra set, hade 5-2, ett break. Så men jag kunde det bli 3 set där. Skulle ju blivit det. Ja, det skulle det. Tycker jag. I dubben så mötte vi ju finalparet från Indoor i första omgången. Ganska tuff lottning. Ja. Där vi ryckte upp oss i andra set. Vi förlorade första 7-6. Breakade i andra och vann det 6-3. Och sen spelade ett stabilt supertiebreak, tyckte jag. Vann det 10-4. Och sen också andra rundan där, det var ju, jag hade ju en 3 timmars match
och du hade en förlust mot Simon, irländaren där, Carr. Och den varmaste dagen på hela veckan. Varmaste dagen, ni spelade när det var som varmast också. Och så dubbel ganska snart efter, så jag tror väl båda var rätt trötta där. Lämna Pune. Det var inte så rolig vecka faktiskt. Alltså. Det var en ren tävlingsvecka. Ja, en ren tävlingsvecka. Nu till Delhi. Ja, det är maten för semifinalen nu.